Avsluta med fyrkant. Hi, you reach Patrick Anderson on Somalia Bambi. Please leave a message after the tone. Bye. Ska svenskar och invandrare börja prata med varandra? Det är det som är det stora problemet. Jag tycker det är bra att de hittar på något istället för att vara ute och sno cyklar som de gör. Tar vi de somalier vi har i Borlänge och bildar ett somaliskt bandylandslag och så anmäler vi dem till bandy-VM i Sibirien. Då skapar vi en mötesplats där svenskar lär somalier åka skridskor och spela bandy. Ingen annan somalier i historien har fått den här möjligheten. Den riktigt första träningen kommer vara imorgon. Det här med VM nästa år i Ryssland, är det ett realistiskt mål, säger du? Det enda problemet möjligtvis nu är att vi inte har några skridskor, grabbarna och... Det är ju lite grann som fågelungar som är ute första gången. Det är lika viktigt att vi får fram is som att vi får bra media, för att allting går hand i hand. Vinna och förlova, det gör ingenting. Kyssa kan ni kämpa. Lycka till, grabbar! Go, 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 Somalia. Let's go to Russia.